I en kruke der hemma, der växer dannen. Tuvan av gräs jag fick med mig hem den gången som vi stormade gamla Ullevis plan. Vi var 3000 pers och vi var glada som fan. Dagen började bakfull efter en lyckad kväll. Vi hade rest ner på fredagen och bott på hotell. Våra sånger hade ekat över gator och torg, som de plägar att göra när vi är i Göteborg. Men när söndagen kom var det något som skett. Där var tusentals snutar, fler än jag någonsin sett. Och de hade spärrat av varje gata i blev bemött som huligan. Det var spänning i luften, inte tu tal om det. Vi drack på gamle port i pur nervositet. Det var den här matchen, allt hängde på den. I sista omgången mot arvfienden. Att vinna titlar med 11 års intervall sätter varje supporters känslor i svall. När det dessutom sker upp på borta plan är det svårt att tygla sig fastän man är van. Och av själva matchen minns jag knappt någonting, bara matchklockan och allt stök runt omkring. Men jag kommer aldrig glömma göteborgarnas vän. Nu finns inte en chans, minns jag att jag tänkte. Men så tog vi revansch. Och när Kärnström så nätade stod det 1-2. Och jag har aldrig känt större lycka ändå. När domaren blåste var jag i en annan värld. Och resan till Stockholm blev en lustigare färd. Och fast änglarna var arga brydde ingen sig om dem. Och jag fick med från planen en grön trofé hem. I en kruka där hemma, där växer den än. Tuvan av gräs jag fick med mig hem den gången som vi stormade gamla Ullevis plan. Det var 3000 pers och vi var glada.